Eyð Matras nu då vi av skei om Powerwriting vid på Skålborg. Vad är det några särskilt som du över något som tycker hem vittar att möta skei? Det som är alltid väldigt spännande vid skön är så gott att uppleva det att tar trubbelökar som är här vid och mina skrivning att det är inte som är ensamt vid att ha och att det faktiskt skriva vetenskapliga förklaringar och på alltså skrivprocesserna som vid att människor har. Det är alltid väldigt spännande. Ja. Och du helt att det är något du kan bruka nu kanske för att hjälpa där och skrivningen framöver eller att du føler at du ikke ensam. Ja, og skulle si det at jeg vet skulle si det at for dem ikke skriver en tekst og begynner fra A til Z og at han er livet på tannmaten og at jeg har en annan måte å skrive på ganske og at det ikke er for tørst at det er en måte å skrive på og at det er godt nok og at man absolutt kan få en god tekst på måten å skrive på. Takk for jeg.